Hej! Ja, Kristina har alltså bjudit in mig för att prata lite om hur jag har använt bloggar i undervisningen. För det är det jag jobbar med, kan man väl säga, av sociala medier faktiskt. Och jag började här, som Kristina sa, för 2 år sedan, satt jag precis där ni sitter nu och gick på en kurs hos Kristina som handlar om hur man skapar en webbplats i WordPress. Och det tog mig en dag, och inte att lära mig, men i alla fall, nej. Men så jag fick tillräckligt med självförtroende så jag kunde gå hem till mina elever och fråga dem om vi skulle bygga en webbplats tillsammans. Och det gjorde de. Och sen höll vi på länge och funderade på vad den skulle handla om. Nu ser vi. Nu ska vi hoppa iväg till Superstar Media. Ska vi se om det går? Så det här var det första jag gjorde då. Och det blev ju ingenting om media, utan det blev en skrivblogg, därför att det var enklast så. Eleverna la upp färdiga texter. Vi hade ett projekt igång redan som handlade om att lära dem att skriva faktatexter, och de gick i 7:an då. Jag är alltså högstadielärare, det glömde jag att säga i... Ja, vad konstigt det såg ut. Ah, ja, men det gör inte så mycket. I svenska och SO. Nu så står det 9B, visa parafraser där, för den här bloggen har liksom levat vidare då sedan 7:an när det börjar. Men det de gjorde då, det var, ser ni om det står, ja just det, skrivbloggen, ser ni, skrivarbloggen där, 125 inlägg. Det var det de gjorde i början då. Och ja, man kan väl säga att redan från liksom start så tyckte jag att, nej men gud vilket roligt arbetssätt. Det hände någonting i klassrummet, alla eleverna började anstränga sig. Och det var ju, de klagade ju på att de aldrig skulle kunna vinna någon himla tävling eller något, för vem skulle vilja läsa deras tråkiga texter? De här små sjuorna, ni ser, jag vet om ni kanske, någon kanske är svensklärare på högstadiet, så känner ni igen genrerna i så fall. Liksom lite antikens Grekland, lite mitt namn, ja, allt möjligt var det som de skrev om. Men det var som att de ändå, det blev mycket roligare, alla de här faktatexterna, när de fick publicera dem. Och de läste varandra, så de gav varandra en massa positiv feedback också. Ja, det blev någon slags trygghet i klassrummet, så jag gillade det verkligen. Och sen, så, som Kristina sa, så gick vi och vann den här tävlingen och 10 000 kronor. Och så då blev vi ju ännu mer, så här, jag blev helt såld på det här arbetssättet då såklart. Jag tyckte det var helt fantastiskt. Vi ska se, fast nu ah. Varför kan jag inte åka fram i min lilla... Vänta. Det kan jag nog. Sådär, nu kan jag säkert det. Ja. Jag kom nästan in i ett frälsningsliknande tillstånd faktiskt den här våren 2010. Man gör lätt det när man börjar använda IT-undervisning. Det är kanske någon här som känner sig så här lite härligt nyfrälst. Jag kommer ju från Sollentuna. Ni kanske har sett Maria Stockhaus, chefen i barn- och ungdomsnämnden där, i tv och prata om olika IT i skolan. Hon har klart den här liksom lite frälsta approachen. Det blir så himla bra. Och jag såg ju alla de här sakerna i det jag gjorde då. Jag såg att publicering motiverar och ger kvalitet på barnens texter. Jag tyckte alla syntes och hördes i klassrummet, för att de kunde skriva kommentarer till varandra. Det blev ett lugn. De kunde liksom, de skrivna samtalen jag skrivit där, de blev ett stöd för tanken. Liksom. Och sen de här uppåtpuffarna som de gav varandra, massa smileys, här, gud vilken bra text, och det är jättesynd att Michael Jackson är död, oj oj oj. Och så där. Allt sånt här lite personligt uppmuntrande till varandra blev också väldigt roligt. Sen så tyckte jag att jag kunde individualisera lärandet. Den här bloggen blev omedelbart flickornas arena. De duktiga flickorna som älskar att skriva, de tog liksom över. De skrev massor och de började hitta andra genrer än de här faktatexterna. De gick utanför. Och de är rätt så tysta i klassrummet, så jag kände att det var kul för dem att få sin egen lilla grej. Liksom. De kunde ju göra hur mycket de ville. Men jag kunde ju också stödja pojkarna. För att många av dem i just den här klassen var lite mer skrivovana och så i 7:an. Men de kunde få skriva inom sina egna domäner, och de uppmuntrade varandra och flickorna uppmuntrade dem och sådär. Så att jag tycker de också överträffade sig själva. Sen så synliggjordes ju arbetet. Vi kan ju fortfarande läsa den här bloggen, och det tycker jag faktiskt är lite kul att vi fortfarande använder den. Och
Och så var det roligt det här att eleverna producerade själva. De producerade egna källor. Den här bloggen Superstar Media, den är faktiskt väldigt läst. Den har många besökare för den är så stor. Det finns så många sökord. Och eleverna skrev ju faktatexter om allt möjligt. Halvblod, gökur, allt. Så att de blir faktiskt lästa. Och sen så såklart lite källhantering. När saker och ting kom upp så tog vi det om bilder och hur man får använda det och sådär. Och utvidgat textbegrepp blir det ju också. Så att jag gick direkt in i det här halvreligiösa tillståndet. Liksom, gud vad bra det är med IT och sociala medier i undervisningen. Rätt så okritiskt får jag väl säga. Även om jag står för allting som jag visade på den förra, för det stämde. Det blir kvalitet i lärandet. Men en sak då som jag ville göra, som nyfrälsta gärna gör, tror jag inte så värst religiös, men jag tror det. Det är ju att missionera. Jag ville ju få ut det här till mina kollegor. Att här fanns ju ett helt fantastiskt arbetssätt som de måste börja använda genast. Och då så startade jag ett litet projekt och en blogg. Man får välja energi också, kan jag säga. Så jag startade en massa grejer och bland annat då den här bloggen som heter IKT och söndag. Och då så övertalade jag mina SO-lärare, de var inte så svåra att övertala, men mina SO-lärarkollegor på Helenelundsskolan att vi skulle tillsammans göra varsitt IKT-projekt som vi skulle redovisa bland annat då på den här bloggen. Och sen skulle vi liksom diskutera de här projekten och se vad var bra, vad funkar inte, ja, hur kan man komma vidare. Titeln IKT och söndag, den står ju för det här att, som vi har i skolan nu, att det köps in jättemycket teknik. Alla pengar går till teknik och det är ju bra. Men söndag, vi måste ju göra pedagogik av tekniken och det är inte så himla lätt alla gånger. Så att vi startade det här projektet och det pågår fortfarande. Ni kan gå in och titta. Jag ser ju själv när jag tittade på det här nu vem som är den frälsta. Liksom. 90 projekt satt jag genast igång, tydligen, små olika grejer då som jag gjorde. Och mina kollegor är lite mer neutrala, med sådär två inlägg var. Men det är också två stycken som fortfarande inte har skrivit, redovisat sina projekt. Och det är Anna-Lotta, hon ska skriva om Gapminder. Hon var föräldraledig och sen, så här ser det ut när det inte är jag som har skrivit till exempel. Det här Petter gjort, ett litet jättetrevligt projekt faktiskt om hur man kan arbeta med film. I år 6 hade han då. Och sen har jag Marie Olsson också, en annan tjej som tog på sig ett så stort arbete. För hon satte igång och jobbade med Liber, ett interaktivt läromedel i SO då. Ett digitalt läromedel ska jag väl säga. Och det tror jag hon kommer fram till väldigt intressanta resultat om hur det fungerar i klassrummet. Men hon är inte riktigt klar. Men så här höll vi på i alla fall. Och min del av det här projektet då. Det var ju den här bloggen som jag tävlade med förra året. Då. Jag tävlade med massor med bloggar kan jag säga. Också vräkte in bidrag. Och en del blir verkligen ingenting. Men andra blir lite bättre. Det här var väl ett av de bättre. Den här bloggen, det är en revolutionsblogg i historia. Och själva idén har jag knyckt av Lars Santelius som jobbar i Stockholms kommun på Kungsholmens skola. Han är jätteduktig. Han gör en liknande sån här, fast den handlar om mellankrigstiden. Och den heter Nordheim-dagböckerna. Kan ni gå in och titta. Idén är så att det är en slags storyline. Eleverna får en fransk person i det här fallet. De skulle göra en personbeskrivning. Sen skulle de så att säga bildligt tuffa iväg till Frankrike, till franska revolutionen. Och så skulle de skriva 3 inlägg. Utifrån sin figur. Och de fick ju hitta på figuren helt själv. Hur de kön, ålder, klass, hur de förhåller sig till revolutionen och allt det här. Och sen var det då 3. Ja, och sen skulle de då väva in fakta på olika sätt som jag hade bestämt. Och så att det skulle gå att bedöma. Att de skulle kunna, fakta måste ju vara korrekt. Och de måste ha med fakta. Några av de här skrivaglada flickorna, de har ju skrivit typ 21 inlägg. Och en av dem beskriver så roligt någonstans här hur hon aldrig liksom kom i kontakt med revolutionen. För det var så roligt att vara liten fransk prinsessa och bli kär i någon där någonstans. Och hon liksom. Så det fanns ju vissa problem. Det var lite svårare än vad de hade räknat med. Jag ska visa ett exempel.
exempel, tänkte jag. Charlotte här, jag ska göra det för att de fick ju då också skriva kommentarer till varandra för att stödja varandra i berättandet. Jag ska säga också att det här var faktiskt, här försökte jag ju vara utgå från historia, ämnet och kursplaner. Där i grundskolan så är det himla framskrivet det här med historiemedvetande och vad det är. Alltså försöka få eleverna att förstå att de kunde skapa historia, att de var aktörer och man kan förändra historia genom hur man agerar och så vidare. Så jag hade ett ganska tydligt pedagogiskt fokus faktiskt. Och då för att stödja dem i lärandet så skulle de då också kommentera varandras inlägg. Så. Och här har vi Sara Charlotte, ska jag väl säga då. Charlotte som har, hon var någon smedsdotter som klädde ut sig. Hon bytte kön, hon ville vara man för hon var revolutionär. Och det kunde man ju inte vara som kvinna på den tiden. Så hon klädde ut sig i manskläder och stack till Paris. Och det roliga med det här, det är ju reaktionerna hon får på detta revolutionära tilltag. Så där ser det ut här, alltså 25 svar. Och det är ju Panin här, den här rabiata adelsdamen, som flickan som har väldigt mycket emot det här. Och de här tjejerna, de bara håller på. Och på något sätt så tycker jag ändå att jag ser, ja, ett historiemedvetande. Och framförallt ser jag en himla arbetsglädje och lust. De tyckte det här var roligt. Jätteroligt. Jag ska se om jag kommer. Titta, här kommer Henriette. Hon är lite mera så där. Nu får ni väl lugna ner er i alla fall. Så. Fast hon gillar inte heller Pan Lin, ser jag. Pan Lin ger sig inte. 25 inlägg håller hon på. Så. Och det är ett bra exempel på. Ja, men det blir faktiskt roligt på en blogg. Sen så försöker jag ofta när jag undervisar historia att få med bilder, därför att det är svårt för vissa elever att greppa historia. Det är abstrakt. Man kanske inte tror det, men det är det. Det är svårt att få elever att förstå att det faktiskt inte är vilken historia som helst, utan det är liksom historien. Så där kan det vara ibland på högstadiet. Och då fick de jobba. Då är det så att jag har i förtjust i Diderots encyklopedi som skrevs i mitten på 1700-talet. Massor av band, ett sånt här upplysningsprojekt. Och jag råkar ha två av de här banden som handlar om yrken. Och de är jättefina, en massa träsnitt i dem. Och så de bilderna fick de elever som ville använda för att skapa sin person. Och det finns ett exempel här på bloggen som två små skrivovana pojkar. De tog stöd av varandra, de gjorde sig till far och son och så var de svärdslipare. Det är väldigt gulliga inlägg för att de såg saker i det här vackra träsnittet då på en svärdslipare. Jag skulle ha haft bilder, men det är ju såna här upphovsgrejen på allting. Nej, jag vet inte om det är det, men jag har ingen bild. Men i alla fall så såg de bland annat hur sliperiet revs med ett litet vattenhjul och energi och sådär. De kom in på massa små detaljer och så tog de stöd av varandra då i själva berättelsen. Så det blev bra. Och sen så kopplade jag det här till Wikipedia. För att jag tycker det är så himla mysigt. För alltså jag hade tänkt att de skulle skriva artiklar. Så hade jag tänkt, nu ska de skriva artiklar om de här utdöda yrkena. Sidenhandlare och för den delen svärdslipare och så. De kan ju inte finnas här på Wikipedia. Och det gör de inte heller. Men där det blev för mycket helt enkelt. Det blev nog lite för svårt. Man kan inte göra allt samtidigt. Men jag tycker ändå att det är lite ballt så här. Att man bara kan klicka mellan de här uppslagsverken. De har ju ändå samma idétradition, tycker jag i alla fall. Wikipedia och Diderots encyklopedi. Jag tror att Diderot hade tyckt det här var kul. Ja, när vi ändå pratar om bilder så ska jag faktiskt visa ett annat sätt som man kanske kan jobba med bilder. Jag får nog klicka över. Det här med teknik, hörrni. Så här, om jag gör så här tror jag. Ja. Här kommer jag till en helt annan sak. Från det ljusa till det mörka. Det här är en bild som en elev har gjort som heter Rami. Och han gjorde den inom ett område i samhällskunskap som heter vår kommun. Och de gjorde en fördjupning i år 8. Då fick de göra en fördjupning och den var helt valfri. Och redovisningen var också valfri. Och Rami valde att göra den här bilden. Det här är Sollentuna. Jag vet inte om ni är hemma i Sollentuna, men det här är ett område i Sollentuna som heter Malmvägen. Där det är lite problem. Ungdomsbrottslighet, kriminalitet och så. Och den här killen, han ville ju berätta någonting med sin bild. Han blev jätteengagerad i den här bilden.
och ville liksom varna. Han kände att hans kompisar drogs in i någonting som de inte kunde reda ut. Och sådär. Så han hade ett jättestarkt uttryck, han ville säga någonting. Men då sa jag så här att ja, Rami, men jag måste ju ändå, när jag ska bedöma den här fantastiska bilden, så måste jag ju ändå förstå att du inte är sjukligt intresserad av meteorologiska, ja, något sådär, fenomen. Utan att du måste textualisera bilden. Du måste förklara vad det är du menar. Jag ville att han skulle göra en redovisning för klassen så man kunde diskutera. Men, och då blev han lite osäker, för han visste inte riktigt hur han skulle göra det där. Och då så föreslog jag, ja men lägg upp det på bloggen då. Och då gjorde han ju det såklart. Då lade han upp sin bild på bloggen och sen bad han sina kompisar att hjälpa honom att tolka den bilden han själv hade gjort. Och så gjorde de det. De bara gav sina bilder så här, ni ser. Alla flickorna kommer här, men det kommer väl lite pojkar också. Ja, så här. Så. Och med hjälp av det, jag tycker att det är bra, ett bra sätt att jobba. För med hjälp av det här så kunde Rami liksom, då kunde han hålla sin redovisning. Han fick hjälp att förklara för sig själv vad det var han ville. Och eleverna i klassen var förberedda. Så det blev en väldigt bra diskussion sen i klassen. Det var ett exempel. Jag ska säga, ta något. Jag tänkte sluta med. Ja, jag ska säga, jag pratar ju ingenting, kan jag säga också, om etik eller teknik. Teknik, jag vet, undervisar ni och gör ni, bloggar ni? Jag har glömt vad. Du bloggar. Och var jobbar du någonstans? Jag jobbar som svenska som andraspråkslärare, så vi gör mycket läsbloggar. Mm. Det är kul. Jag har också gjort en läsblogg. Ska jag kanske visa den lite snabbt? Eller, ja. Ska jag göra det? Har jag? Ja. Nej, men ja, hjälp, jag kan inte de här nya, löjliga, överdrivna. Titta, vad fånig den är. Varför håller den på så här och larvar sig? Titta, jag hatar de här nya. Vad har jag tryckt på en löjlig knapp någonstans? Vänta, vänta. Nu. Ja, jag hittar den, men jag tror jag kan gå den där. Den här är sån här. Nu, jag kan säga nu i höstas så. Man orkar inte hålla på med så här stora projekt. Jag håller fortfarande på att fundera på om jag ska göra någonting stort till webbstjärnan i år. Kanske någon om andra världskriget, så där, men jag har inte bestämt mig. Men jag gjorde lite enkla saker i höstas och det var en sån här. Jag fortsätter med 9B, jag har en klass till, men det, ja, det blir det. Och här la de upp citat, superenkelt. Nej, nu kommer bara för det så ligger det någon essä där först. Men här börjar citaten. Alltså korta citat och sen så fick eleverna kommentera det. Det är sån här enkel svensk undervisning, eller hur? Men det blir alltid roligt, alltså. Det blir trevligt, det blir bra. Och så får de ska de också kommentera varandra. Så det är sån här enkelt som man bara sätter igång. Man behöver inte tänka så mycket. Man bara startar bloggen och så, de här ungarna är ju vana, som man säger, ja, ni ska göra tre citat. Och så ska ni skriva en kommentar till citaten. Och sen ska ni kommentera varandras. Sätt igång. Och sen är det också lätt att bedöma. Jättelätt och roligt att bedöma. Det enda med den här, en liten grej som har hänt med de här bloggarna då, ondska bloggarna, det är att jag får man kan ju se vilka som söker på olika bloggar om man tittar på sån här statistik och så. Och jag ser ju att det är många som söker citat ondskan. Och då tänker jag om jag kanske sabbar någon annans akord. För att det är ju andra nionde klassare som läser ondskan helt enkelt. Och de går ju in och hittar citaten här såklart. Så man kan ju diskutera hur länge en sån här blogg, äsch vad mycket text det var där, en sån här blogg ska ligga uppe. Och vad tycker du? Ja, jag vet inte, för jag har inte hunnit tänka på det än. Men den här får nog försvinna faktiskt. Så. Det finns egentligen ingen anledning att den ligger kvar. Är det någon elev som vill spara något så kan man göra det så. Men man blir lite förälskad i sina egna bloggar också, tror jag. Ja, det blir man ju. Så här, har man lagt ner mycket jobb som lärare så kan man ju tänka, åh, den här kan ju få vara resten av livet. Fast alltså, ja, ni vet. Jag ska visa en blogg också som kanske inte blev ens. Nej, vänta nu. Jag hackar runt här lite.
Jag tänkte jag skulle visa. Jag har gjort en diktboksblogg också. Inte ett av mina mest lyckade projekt hittills, ska jag säga. Jag tror jag har den här. Aha, ja, jag får hoppa runt här lite. Jag får gå den här vägen. Här. Det här är min, jag har en egen liten blogg också som jag bloggar lite på. Sådär. Vad har jag min uppror? Där har jag den. Här. Det här. Så här är det. På Helenelundsskolan så gör niorna varje år sedan 1987, det är fantastiskt det här projektet, en diktbok. Vi gör en riktig bok. Vår bildlärare lyckas alltid hitta någon som kan trycka den billigt, någon elevs pappa eller så. Och varje elev skriver en dikt och gör en bild. Och de här är jättefina. Men i år, i höstas då, när vi skulle starta upp det här projektet med niorna, så tänkte jag såklart, nej men vi gör en blogg, en processblogg. Vi har 120 nior, jag såg framför mig hur de skulle lägga upp alla sina dikter och bilder och skriva kommentarer. Vad så härligt kreativa. Ja, nu har det gått ett halvår och det ligger väl typ 6 dikter här och skramlar och så någon liten videofilm med Thomas Tranströmer. Jag får väl lägga upp någonting av den här symboliska nu som tyvärr gick och avled. Och det är ju så att jag inte riktigt har orkat och hunnit då. Frälsningens glöd börjar kanske falna lite. Och sen är inte jag så där jättepoetiskt lagd eller vad man ska säga. Så att jag har däremot en kollega som heter Annika som är det. Som är en riktig sån där svensk lärare som tycker om litteratur och poesi och skriver lite själv och så. Så jag har ju försökt då, Annika, skulle inte du kunna ta, det vore väl roligt, ta över den här bloggen och du kan väl lära dig hur man gör inlägg. Jag ska lära dig, det är inte alls svårt. Och Annika säger, ja men det vore jätteroligt, men du, jag har lektion eller jag har min suggestostepi eller vad det heter. Hon har, alla har ju sina grejer som man liksom brinner för och vill jobba med. Men så här om veckan så gjorde jag mitt sista försök i alla fall och då så sa jag så här till Annika, men du Annika. Du, dina elever har ju skrivit så mycket dikter ända sedan sexan. Skulle vi inte kunna ha en kategori som heter skåpmat? Och så kan du liksom, så kan de få lägga in sina gamla dikter, för jag tänkte att det skulle liksom. Och då såg jag för första gången faktiskt att det löst till i Annikas ögon. För då sa hon så här, ja, så. Man kan ha en kategori som heter pinsamma ungdomsdikter. Aha, ja, vilken jättebra idé. Annika och jag är jämnåriga, jag ska säga. Så jag tänkte, ja, och så sa Annika, ja, vet du vad? Jag kan lägga upp en med en gång. Går du omkring och bär, har du mer i dina pinsamma ungdomsdikter? Nej, jag kan den utan till, för jag tyckte den var så himla bra, sa Annika. Och sen så, ja, jag var bra så här, så gick jag hem för att sluta tidigt. Sen ringde Annika mig 3 gånger den eftermiddagen. Och klockan 4 när jag gick in, då låg den där. Hennes pinsamma ungdomsdikt. Den är ju verkligen jättebra. Jag har faktiskt frågat, jag bett Annika om lov. Och hon har inga som helst problem med att ni läser hennes pinsamma ungdomsdikt. Tvärtom, alltså hon skulle bli jätteglad om ni, någon kanske, har en pinsam ungdomsdikt som ni vill dela med er av. Så går det jättefint, kan jag säga. Utan sensmoralen med det här som jag ville säga då, det var väl att alltså, tycker man, alltså, det här är roligt, men man måste hitta sin lilla ingång. Man måste ju hitta det man verkligen brinner för själv. Och det är då man tar sig över tröskeln och lär sig tekniken och liksom kommer igång med det. Och nu har ju Annika lärt sig att göra ett inlägg. Hon har gjort sitt inlägg, så jag hoppas på att den här bloggen ska bli det här myllrande fantastiska som jag hade tänkt mig från början. Ja, det var ungefär det jag hade tänkt säga. Frågor, ja. Publicerar eleverna själva direkt eller går det genom dig på något sätt? Nej, de publicerar själva. Det går genom mig ibland. Därför att det går genom mig därför det är enklast oftast. För att man ska få upp dem. Så. Det är alltid lite problem. Om eleven har gjort en uppgift, så ska han lägga upp den på bloggen också. Ha, vad jobbigt. Ja, men då lägger jag upp den, säger jag. Det går snabbast. Men de får, ja, de får. Det finns inget principiellt emot det, nej. Utan de lärde sig det när de var små. Men det är inte säkert att jag skulle låta alla göra sådär. Ja. Men jag tänker, jag har mycket yngre barn, jag har en äkta. Ja. Alla föräldrar vill inte att de publicerar texter. Har du frågat föräldrarna? Ja, gud ja, vi har hållit på länge. Men en del föräldrar vill inte att de ska publicera texter. Nej. Varför men, då? Ja, varför då? Ja, ja. Det har jag inte riktigt förstått. Jag har ju frågat dem inte vad de är rädda för. Men de känner väl kanske. Eller jag vet inte riktigt vad de är rädda för. För man har ju hört att man såklart fotografier och så. Ja, att, och skyddar identitet. Och så.
Aha. Men om du lägger upp de andra barnens texter? Då tycker jag de föräldrarna vars barn inte får publicera att jag skapar ett A och B-lag i klassen. Några. Nej, då tycker de föräldrarna. De föräldrar som inte vill då ha någon publicerad, eller det är väldigt få. Kan du respektera för kameran? Att jag Va? Skapar ett A och B-lag i klassen. De som får de som Jaha, att det skapas ett A och B-lag när vissa får publicera på nätet och andra inte får. Ja. Ja. Ja, det var, alltså, har du hört det någon gång, Kristina? Jag har faktiskt aldrig hört just den varianten. Det är på väg att ändras lite. De är positiva nu, men i början var ja, det. Ja, precis. Det man rekommenderar det är ju liksom att jobba på och göra jättemysiga grejer. Och kanske teckningar. Det kanske inte är lika om de tycker att deras barn inte kan, om det är något sånt. Och visa att de kan. Ja, jag tror det. För att, nej, mina publicerar själva och är väldigt, väldigt fria. Jag har flera administratörer i den här klassen på sidan. Sådär. De får göra precis vad de vill. Och föräldrarna har också givit upp. De var lite skeptiska i början, ska sägas. För det var innan barnen låg på Facebook. Alltså de började blogga innan de blev Facebookare. Och då var ju föräldrarna faktiskt rädda. Sådär, att, ja, men bilder och det sprids och allt det här, publicera texter. Så att, men sen så plötsligt så var varenda unge på Facebook med massor av bilder. Och då liksom föll hela diskussionen. I just den här klassen i alla fall. Så att, nej, jag har lagt upp spexfoton på den här Superstar Media-bloggen. Där bara lägger vi upp allt möjligt. Det är faktiskt jättefina spexfoton när de bytte kön, eleverna. Så pojkarna blev flickor och flickorna pojkar. Det tycker föräldrarna är så roligt att se nu. Så att det är en process också. Ja, man får jobba på lite, tror jag. Mm. Har ni någon fler fråga? Ja, jag har en fråga. Du ger en sån där liten härlig, lite bitsk ton i din presentation. Nyfrälst, jag känner mig inte lika frälst idag. Kan du utveckla det? Alltså, nej men jag tycker fortfarande att det är ett jättebra arbetssätt. Ju. Nej men jag är frälst, men man kan inte gå omkring och vara frälst hela tiden. Man orkar inte det, det dyker ju upp saker också. Eller hur? Alltså det är ju som den här diktboken till exempel. Det är ett jäkla jobb. Det händer ingenting om inte vi som lärare drar det. Alltså. Det här är ingenting som uppstår av sig själv för att eleverna tycker det är så himla kul. För det heter sociala medier och det är lite kanske informellt lärande. Eller det är nära deras fritidsarenor eller så. Nej, nej, nej. De vet att de är i skolan och de vet att de ska bli bedömda och så vidare. Men när de ändå måste göra det. Då kan de tycka att det är kul. Men du som lärare måste dra det från början till slut. Annars blir det liksom inte riktigt så. Så det kan vara lite tungjobbat ibland. Det är väl det jag tycker. Så. En annan sak som jag gärna skulle vilja att du belöst. Du som ändå betygsätter. Hur förhåller du dig till det? Alltså hela diskussionen kring formativ bedömning, bedömningsunderlag, hur mycket. Tittar du på dig själv utifrån de här bloggarna, den här diktboken som du tittar på och säger att den fungerade inte riktigt som du hade tänkt dig? Alltså, hur mycket av den delen applicerar du på ditt verktyg här med sociala medier? Hur jag bedömer på de här bloggarna? Mm. Ja, det gör jag. Alltså, jag har inga, det gör jag som jag bedömer allting annat. Det blir ju. Bedömningen blir ju formativ såklart eftersom det är interaktivt och man alltid kommenterar. Jag kommenterar ju, det har jag inte visat, men jag skriver också kommentarer till eleverna och så. Fast jag skriver inte vilka betyg de uppnått eller så, men jag försöker ge dem lite vägledning och jag lyfter det jag tyckte var bra och så. Framförallt det som var bra då. Så att visst är det ett jättebra verktyg för formativ bedömning, det är det ju. Eller, alltså det är bra för att man hela tiden kan kommunicera med eleven individuellt så. På ett trevligt sätt. Det är bra. Det tycker jag. Och det är lätt att bedöma. Det är inte alls svårt som de här ondska bloggarna eller så. Man ser, eller revolutionsbloggen. Det kan jag göra.
Och jag kan ju alltid se att de inte fuskar eller så. Det syns att jag tycker, framförallt tycker jag i kommentarerna. Jag har gjort samhällskunskapsbloggar också. Med diskussioner om, jag gjorde när det var valtiden nu. Och det blir väldigt bra när de ska diskutera kärnkraft till exempel. Och är ganska små då, 14 år, inte kan så mycket om det innan. Att de får lite stöd av varandra och utvecklar tankar. Och det syns nästan hur de lär sig i kommunikationen där. Så det tycker jag är väldigt bra. Det gör jag. Jag måste fråga en sak till angående det där med bedömning. Eftersom du visar på dina ondskebloggar att du såg på sökningarna att det fanns många som sökte på citat på ondskan. Och du har en känsla av att ja, men det här är en uppgift som flera lärare gör. Och kanske andra elever rent av bara lånar. Eller plagierar, eller kopierar, eller citerar, eller faktiskt lär sig ut av dina elever. Ja. Det vet du ju faktiskt inget om. Nej. Är det någonting som du har en diskussion med kring dina, med dina elever när ni jobbar med internet som ett verktyg i skolan? Nej, egentligen inte så mycket. Det här har jag sett själv. Det har jag inte pratat med dem om. Nej. Får jag nog svara? Mm. Jag tror inte det. Det här med fuska i största allmänhet så där. Det tror jag är ett större problem på gymnasiet. På högstadiet tycker jag att det är ganska lätt att det är bara att googla på deras små välformulerade meningar så hittar man dem ju om de har knyckt dem. De är inte så sofistikerade. Eller också är jag ju grundlurad, det kan ju vara det också, jag vet inte. Nej, men jag tror jag har rätt bra koll på dem faktiskt fortfarande när de är så här små. Så det har vi inte pratat så mycket om, det vet de ju att de inte får fuska och plagiera såklart. Fler frågor? Annars är det bara jag. Ja. Hur mycket tid lägger du ner på... Hur mycket tar du av din tid? Ja, men det är ju en bra fråga. För att det beror lite på. En sån här ondska blogg, som jag sa, bara en litteraturblogg nu när jag är lite rutinerad. Nej, men det tar ingen tid, så att säga. Jag hade behövt den tiden i alla fall för att planera. Och jag tycker det är väldigt trevligt. Jag tycker om att läsa texterna. Men gör jag större projekt så tar det ju mer tid. Men jag brukar säga, eller jag brukar tänka att det är roligt. Det är ju det. Så när jag gjorde revolutionsbloggen, det är klart jag satt jättemycket på mitt jullov. Men ibland när man är lärare så skönt också att få sitta med någonting som är roligt, som man har kontroller, man sitter och planerar, man tycker att det blir bra. Så det ger faktiskt energi också, tycker jag. Så. Sen krockar det i alla fall med vardagen. Och för just att hålla det igång kan krocka med vardagen skulle jag säga. Att göra är jätteroligt. Men sen att få det färdigt och liksom sådär. Då kan det ta lite extra tid. Revolutionsbloggen läste vi. Det tog ju också själva arbetsområdet tog längre tid. Och det kan man också diskutera. Så vi har inte så mycket tid på högstadiet. Och med nya kursplanerna så blir det ännu mindre tid känns det som. Så det kan bli ett problem. Men å andra sidan så, man måste ju få göra saker klart ibland och tänka en tanke färdigt, faktiskt. Också nämnt, hur mycket av elevernas bloggande sköter de hemifrån och hur mycket av det gör de i skolan? De gör ganska mycket i skolan. Det där är ju olika. En del lägger upp hemma och så, men mina har gjort det rätt så mycket i skolan. Just därför att de ska lägga in och publicera själva och ja, det kan vara problem när de ska göra det hemma ensamma och sådär. Men det kanske, eller rättare sagt, de skriver en hel del hemma. Men just själva tekniken att få upp det och kommentera varandra och så, det gör de i skolan. Så skulle jag säga. Ja. Ja, jag kommer ju från Sollentuna kommun som just är en sån här NTN-kommun där man har som mål att alla elever ska ha varsin dator 2013. Så de har, och vi har haft i flera år, inte en elev, inte en dator till varje elev, men vi har haft datavagnar, sådär, 15 stycken i varje. Så att vi har haft det ganska bra under flera år. Nu har alla elever varsin dator. Fler frågor? Ja, inga fler frågor. Det var bra. Då tackar jag för mig.